Axel Oxenstiernas palats byggdes 1653 för Axel Oxenstierna som var Sveriges mäktigaste rikskansler. Palatset ritades av jean de la Vallée, men det palats som man ser idag var egentligen bara den södra flygen av ett planerat större palats. Arbetet avbröts dock när Axel Oxenstierna dog 1654 och därför fullbordades aldrig palatset. Familjen Oxenstierna kom heller aldrig att bo i huset. Palatset räknas som jean de La Lavallees kanske främsta byggnadsverk. Det räknas även som ett av den svenska byggkonstens mest betydande och välbevarade verk framförallt vad gäller gatufasaderna. Något att notera är att huset har mezzaninvåningar, det vill säga att varannan våning är mycket lägre. Över fönstren sitter riksäpplet som normalt är en kunglig symbol, men som här visar rikskanslerns status. Under en kort tid, 1668 till 1680, hade den då nybildade riksbanken sitt huvudkontor här. Palatset är sedan 1935 byggnadsminne, och fasaden är bevarad i samma skick som när den byggdes år 1653.